dessa då? Wow! Han har fått elefanten! Ska du rida på elefanten? Vi ser hur man rider på elefanten. Jag har hittat! Wow! En solstol! Yay! Jag visste att jag skulle... Yeah! Och en solstol! Strädet och solstolen. Ingeborg hittade solstolen, älskar att sola. Jag tänkte säga det innan. Jag skulle hitta solstolen. Ja, wow. Och pappa har hittat trädet. Hittat trädet. Den är jättecool. Det är så här, den har en sån cool frisyr. Nej, frisyren har ju gått bort. Nej, där. Ja. Och är det bara två kvar? Det är bara jag och Anton. Just det! Pappa, du behöver inte leta mer. Inte. Nej. Anton, får du finna? Ja, wow! Var det en? Tyra! Anton har hittat gåsen. Nu är det bara du. Ja, ska du visa hur man rider på gåsen eller? Ska du visa Anton? Hittar gåsen? Anton hittade gåsen. Yes. Vem är det kvar nu? Guys. Så får du hitta Geisin. Är det Geisin? Ja, hon är såna. Så svarta, ser jag av bak. Såna. Geisa bak. Geisin. Geisin.